Vad har du för rutiner när du studerar? Merhaba, ben geldim. Kızım. Gör en planering för när du ska studera. Är ni flera i familjen kan ni göra ett gemensamt schema. Det är bra att försöka träna lite varje dag. Det kan vara lättare att fokusera om du studerar på olika platser. Om det inte går att studera hemma, testa att gå till ett café, ett bibliotek eller till skolan. Hej då. Ses.